tisdag, Djurgården och äntligen comeback. Hur går tankarna? Det känns jättekul. Äntligen så är jag tillbaka och förhoppningsvis får jag några byten nu på tisdagsmatchen. Och ja, när den långa 9 månaders väntan är över liksom. Vad tror du vi ska förvänta oss för match? Jag tror att det kommer bli mycket bollinnehav från vår del. De kommer nog falla tillbaka en del och försöka gå på kontringar och liknande. Men alla lag i SSL är ju bra, så det kommer nog bli en tuff match ändå. Men jag ser fram emot det. Vad ska vi förvänta oss av dig första matchen tillbaka? Ett enormt spelsug tror jag. Jag har ju saknat att vara på plan, och nu när man har tränat på laget senaste månaden och gått fullt så det har varit otroligt kul. Så jag förväntar mig att ha väldigt, väldigt kul på banan, och jag hoppas att det kommer spegla sig i resultatet också. Det måste ju vara perfekt också att kunna göra comeback hemma. Definitivt. Det är ett roligt lag att möta också. Gamla bekantskaper, och jag har även spelat i den klubben tidigare. Så en perfekt match för återkomst. Och vad blir avgörande i slutändan? Inställning, attityd och att vi gör jobbet. Och det är jag 100% säker på att vi kommer göra också. Så det kommer nog bli kul, det tror jag.